Vad säger du om det här? Du, det här var roligt. Oh, där ja. Det gick bra. Ha hård dag på jobbet. Ja. I'm back. Det trodde ni inte, va? Eller ja, det kanske ni trodde. Och jag var hela tiden på det klara med att jag skulle fortsätta, men jag trodde att jag hade tappat bort eller att någon hade lånat min GoPro-kamera på boxningsturen. Så därför kom det ingen film därifrån. Och sedan så stack jag iväg och jobbade hela veckan också, så att det var, jag har haft hiskeligt mycket jobb. Jag har varit i Tyskland och filmat och ja, en hel del olika platser faktiskt. Samtidigt så har jag faktiskt hunnit med en semester också. Och sen så körde jag stenboxturen. Som jag inte hade någon kamera på då. Jag köpte en ny kamera i förrgår, i fredags. Och vet ni vad jag hittade idag? Min gamla GoPro-kamera. Ja, det kommer i alla fall komma en review över både boxstensturen och stenboxturen. Lite korta versioner då, i och med att det inte har så mycket film. Men nu har ju cykelcross-säsongen börjat också. Det var kladdigt idag. Men visst är det skoj? Det är superskoj. Sista ju. Tar du allt? Jag tog allt. Kommer prata om lite om vintern och en resa som jag ska göra. Som jag hoppas att ni kanske vill följa med på. Men nu ska jag dricka kaffe. Näskaffe. Eller näskafé. Det kanske inte det är inte underskattat. Ibland är det skönt att slippa hålla på med massa grejer. Tycker helt okej faktiskt. Vi tar långloppskuppen ganska omgående här. Jag tycker att jag har ju kört alla deltävlingar i år. Förutom Engelbrektsloppet som jag missade även förra året. Jag tror att det var lite halvregnigt i år. Förra året då hade jag brutit några revben, så då gick det inte. Och i år så var jag på Sudetti MTB Challenge i Polen och körde. Som det också kommer komma en film om. Jag vet. Men ibland så tar det mycket tid. Och, i och med att, som jag berättade, jag har varit ute och filmat jättemycket. Jobbat. Och sen och plåtat. Och sen har jag även haft semester. Så därav lite fördröjningar, förskjutningar på allting. Men jag måste säga att jag tycker att långloppscupen i år har varit överlag riktigt, riktigt rolig. Och för mig så tycker jag att det har varit väldigt skoj. För jag känner att träningen som jag har gjort har genererat att min kropp liksom kan prestera mera. Och det har ju gjort att jag tycker att loppen har varit roligare, tror jag. Plus att vi har haft väldigt fint väder. Åh! Vad säger du om det här? Du, det här var roligt. Jag menar på boxstensturen, vilket väder. Alltså det var ju perfekt cykelväder. Och jag måste säga att det är ju verkligen en av mina favoriter. Det är ju ingenting som egentligen är dåligt där. De hade ju lite otur med starten i år. Och ja, vi behöver inte hålla på och tjata om det. Det var ju liksom, vems fel? Varför det blev så? Ja, alla har väl olika förklaringar. Det blev inte så bra i alla fall. Men det kommer bli mycket bättre nästa år. Och vilken bana. Alltså jag verkligen cyklade och log inombords. Jag tyckte det var så jävla roligt. Ursäkta svordomen. Men det var verkligen superskoj. Jag njöt. Sen var man ju supertrött såklart. Och jag som kör H60 år behövde ju inte köra den sista loopen. Vi körde 75 tror jag. Perfekt för mig. Jag tycker att det är en alldeles perfekt distans på den banan. Jag pratade lite grann med Emil Lindgren och han hade nämnt någonting om att han tyckte att det hade räckt för alla. Möjligtvis att eliten skulle kunna köra den långa etappen, men i övrigt så tyckte han att den... Och jag kan utan att
Ja, nej, men jag tyckte den som jag körde, den distansen var perfekt. Jag har ju snackat om Boxnäs-turen i min förra film om Boxnäs-turen. Så plocka, titta där. För jag skulle säga så här att det var väl i princip samma. Där ja. Så, det gick bra. Ja, hård dag på jobbet. Klev av efter 60 km. Väldigt tuff bana. Alltså, och hade det regnat också under själva tävlingen så hade det varit... Då hade det inte varit roligt. Nu var det en väldigt vacker bana måste jag säga. Men ja, jag är lite besviken just nu. Men nu är det andra tävlingar som jag bryter. Det brukar ju gå liksom i lite troll i sånt där. Jag måste säga att det är ett fantastiskt arrangemang. Bra med funktionärer, bra skyltat. Återigen, vad som hände vid starten kan vi glömma bort, för det var ju någonting jättekonstigt i alla fall. Banan är ju jätterolig, verkligen. I alla fall när det är fint väder. Det var ju mycket bättre väder i år mot förra året. Kommer inte ihåg, men jag har ju kört snabbare på alla lopp i år. Totalt, så att om det beror på cykeln eller det beror ju såklart på träningen, det fattar jag väl. Men kanske även på cykeln. Trek Supercaliber generation 2 som jag har kört i år. Galet bra cykel. Vi hoppar vidare faktiskt. Jag kan ju hålla på och tjata om det här hur länge som helst. Stenboxturen då. Och som det var, jag sa till någon efter loppet att det här är nog det bästa loppet jag har kört. Och då sa de så här, ja men det säger du om alla lopp. Ja. Det är helt klart en vattentaska. Ja, vädret, de får ju 5 regnskurar utan tvekan. Ja, och sen banan är ju då, den är ju rolig alltså. Alltså första loopen, sagolikt rolig. Man bara satt och njöt. Man skulle gärna vilja vara där och kört några dagar innan och bara lärt sig de här små guppen och kurvorna och allting. Det hade man ju tjänat mycket på. Man hörde det tjoa och kimmades bakom ryggen och folk hoppade och studsade och alla hade jätteskoj. Alltså vilket lyft, vilket lyft. Sen att de har gått tillbaka då, från, om man tänker sig på loop 2. Före så körde man ju, de sista åren har man kört liksom löp och skidspåren liksom upp mot toppen och sen in på toppen och mot och ner. Nu har de lagt tillbaka den här roliga fast ändå tuffa slingriga stigen upp till toppen. Det tycker jag också så här, bara en sån liten detalj att man hela tiden tänker på vad kan man göra, jag tycker det är skitbra. Banan är ett av de tuffaste på långloppskuppen tycker jag, alltså rent fysiskt sett med alla rötter och stenar och stök och bök och framförallt att det ligger på loop 3. Men det är också en väldigt rolig bana. Jag har ju verkligen njöt, jag njöt det här loppet, jag tyckte det var så roligt. Det kanske är så att jag känner så efter varje lopp att det här är nog det roligaste och bästa loppet jag har kört. Men jag måste säga att ny arrangör, ny bana för mig. Och ja, jag är mållös. Alltså vilket arrangemang, vilket emottagande. Sen att jag fick stå på pallen, både för dagens lopp kom trea och även totalen trea i långloppscupen, gjorde ju inte saker och ting sämre. Och vilket väder. Det kanske var lite varmt för en del. Jag krampade väl sista biten lite granna. Men hade lärt mig under boxstensturen lite grann hur jag kan övervinna det. Jag försöker att, märker jag att nu börjar det liksom fara och färdig här. Då börjar jag stå mer. För då använder jag musklerna lite annorlunda. Så jag kan liksom, som till exempel... Ja, så då stå mer helt enkelt och använda musklerna på ett annat sätt. Då kunde jag liksom trampa ur och framförallt då såklart mula i mig vätska och kanske energi. För man är ju torsk på någonting såklart. Men den här banan i alla fall, stenboxturen, var ju uppbyggd i 2 loopar. En del tycker att andra loopen var bättre, en del tycker att första loopen var bättre. Svårt att säga. Men... härliga stigar, alltså flow. Och jag tycker att man hade byggt upp det ganska bra. Att det var ganska mycket, det var mycket stig i början.
Eller först var det mycket löpspår och grusvägar och sen var det mycket stig. Men det var inga svåra stigar alls. Det var verkligen bara, man kunde mörsa på ganska mycket. Sen i mitten hade de lagt in lite grusparti, för det var ganska mycket stig innan det. Så jag kommer inte ihåg exakt milen nu när det liksom... Men där fick man lite återhämtning. Där var det en grym motvind, kommer jag ihåg. Där lyckades jag kunna ligga på hjul. Ja, smög in på hjul. Fegis som man är, vill inte ligga och ta vind. Nej, men... Så jag tyckte ändå att det var överkomligt på de delarna där. Jag kommer absolut komma tillbaka och köra den här. Alltså jag har ju alltid försökt att hitta någonting som inte är 100. Och ja, jag vet inte riktigt. De hade ju gjort lite av det här som jag pratade om tidigare, som även då Bockstensturen har gjort, att man hade förfinat vissa delar på banan som kanske egentligen inte behövs, men som bara vi cyklister uppskattar. Fylla på med lite grus på vissa ställen. Och här hade de ju verkligen sett till så att banan var fri från sly, från gräs, där det var högt gräs. De hade rättat till vissa delar som kanske hade varit lite stökigt i vanliga fall. Jämnat ut på vissa ställen. Alltså det var... Nej, det var... Banan var... Alltså banchefen ska vara supernöjd. Jag tycker att ni har gjort ett jätteroligt jobb. Sen efteråt, det här med att ni hade fått in de lokala sponsorerna, tycker jag också var riktigt, riktigt, riktigt roligt. Ja... Måste försöka hitta på någonting. Ja, jag har svårt. Jag har svårt att säga vad man skulle kunna förbättra. Jo! Jag tror inte att det delades ut bananer på depåerna. Jag kan ha fel. Jag kan ha fel. Slå mig i så fall. Var det någonting annat? Ni hör. Ja, alltså, ja, men tävlingscentret, det är en liten ort. Kan inte klaga på någonting. Alltså TC var ju bra. Thai tyckte jag, fint med många utställare, man kunde se mycket. Jag vill inte ge 5 vattenflaskor. Så det blir 4,8 vattenflaskor. Ett superarrangemang. Verkligen. Alltså ni ska verkligen vara jättestolta. Och banan. Det här är faktiskt den roligaste banan. Stenboxturen. Ni andra får, jag ber om ursäkt, men Boxholm, you did it. Grattis, tycker jag. Och långloppskuppen då. Vänta. Ja, långloppskuppen. Ni har ju verkligen lyckats, tycker jag, att få ett bra samarbete med era sponsorer det här året. Alla som har kört 6 stycken deltävlingar utav 7 fick ju ett par glasögon. Utställarna, eller sponsorerna, fanns med på de flesta deltävlingarna, uppskattas. Jag tycker det är riktigt kul att gå runt och titta och liksom på lite produkter och sådär. Fjällräven som delar ut produkter till de som kommer på pallen tycker jag är också förnämligt. Nej, men jag tycker att och sen att man fick en medalj också. Alltså mina medaljer som jag får, de hänger in i cykelrummet på en hatthylla liksom en masse. Jag tycker det är jättekul att det är snygga medaljer. Det uppskattas verkligen. Det är väl kanske inte riktigt det som... Det är inte jätteviktigt. Men jag fick... nu är inte de här. Jag fick den här glasstatuetten för min tredje plats i Sveacup, eller i långloppskuppen. Och så fick jag faktiskt en buckla när jag kom trea i Ränneslätt. Och det är klart att, ja, men det är lite kul faktiskt. Det är kul.
Det måste jag ändå säga. Det hade varit roligt tycker jag, istället för att få den här glasstenen som också var fin. Jag tackar. Tänk att få en glasskål med inskrift istället. Det hade kanske, då hade man kunnat använda den och ha lite godis i eller någonting sånt där. Det hade kanske uppskattats mer av mig i alla fall. Men jag är ändå väldigt tacksam för vad ni gör med långloppskuppen. Jag har haft jätteroligt och det är så himla kul att se alla funktionärer, vad ni liksom lägger ner kraft i era banor och verkligen försöker förädla era lopp. Jag är i alla fall jättetacksam för det ni gör och tycker det har varit ett jätteroligt år. Och jag kommer tillbaka och kör även nästa år. Förhoppningsvis med ett samarbete med Långloppskuppen. Nu är det ju snart oktober och det blir cykelkross för hela slanten framöver här ett tag. Och jag tycker så här att om man vill förlänga säsongen så tycker jag att man ska titta på cykelcrossbiten. Små enkla arrangemang med mycket glädje och man kör ju kanske 35 till 45 50 minuter. Och det är mycket gemenskap. Och ett bra sätt att liksom förlänga och komma igång inför nästa år. Där kommer vi då in på mitt nästa lilla ämne. Och det är att jag drar till Gran Canaria vecka 5. Jag kommer vara där vecka 4 också. Lite vecka 3 också för den delen. Men framförallt vecka 5. Och då skulle jag tycka att alla ni som har cyklat långloppskuppen. Ja, inte alla, för det får ni får inte plats. Men 8 platser. Jag skulle gärna vilja att ni kommer och hänger med och cyklar med mig. Jag kan få visa er mina favoritvägar, grusvägar, slash traktorstigar, någon lite. Att det blir liksom inte mountainbike som i Sverige. Antingen så är det downhill, rakt ner, stök. Eller så är det mera cykelbart skulle jag säga för de flesta. Alla ni som cyklar långloppskuppen fixar Gran Canaria och grusvägarna galant skulle jag vilja säga. Så det kommer komma ett erbjudande till er. Planera in vecka 5. Och häng med mig. Vi kommer bo på Hotell Casa Calma. Och ni kommer få ett superpris. Och vi kommer käka tillsammans. Och jag kan få visa er några stigar. Vi kommer ha en följebil som kan skjutsa upp oss på vissa ställen om vi inte orkar cykla hela vägen. Det finns några riktigt fina guldklimpar som jag skulle vilja visa er. Så häng med. Och ni kan ju antingen skriva om ni är intresserade här i kommentarsfältena. Eller så försöker ni kontakta mig via Messenger direkt. Jag kommer att lägga ut någon länk förmodligen i nästa film. Men ni kan ju också gå in och titta på min film från förra året. När vi körde. Och den är lite seg i början. Men orka titta igenom. Och titta på dem. Framförallt på de 3 sista dagarna. Som var helt fantastiska. Som vi kommer att köra. Hörrni, nu kör vi, eller hur? Se till att få en vilovecka om ni inte ska köra cykelcross. Och sen så går vi igång igen med träningarna. Aj, fan, långloppskuppen var riktigt rolig i år. Ha det bra, hej!